Jo, hur är läget allihopa? Välkomna ska vara till en ny video här på min YouTube-kanal. Tja, hörni, hur är läget? Hoppas allt är bra med er idag. Idag är det en Snapchat Q&A som jag har lovat er. Jag kom just hem från gymmet. Jag bara sprang upp och bara, nu ska jag spela in den här. Jag håller bara på att få massor med Snapchat av er nu. Till och med här kom den, men ja, hitsamma. Hörni, vi hoppar in i frågorna. Kul att ni vill adda mig på Snapchat. Adda mig om ni har gjort det. Bam! Det är min Snapchat. All right, vi kör. Och så råkar jag stänga ner. Men vad fanken. Förlåt, det där var från Elvin Karlsson. Jag råkar helt f*** upp det där. Men nu ska vi se, nu ska det funka. Vi sätter på högsta volym. Felicia! Okej, let's go. Tack för frågan, Felicia. Vänta, vilken skola jag jobbar i? Jag antar att hon är här från Åland. Jag jobbar i Ytternäs skola. Min favorit-youtuber är Logan Paul. Han är min förebild. Han ser jag upp till på YouTube. Han är så jäkla grym. Big ups till han. Och Felicia, tack så mycket för frågorna. Ytternäs skola och Logan Paul, right? Ja, ja, ja. Okej, säkert. Han här mannen har vi haft här förut. Vad tycker du om AIK? Jag följer inte AIK. De... Nästa fråga. Okej, Einar. Nej, men vad fan är det med? Vad fan är det med? Vad fan är det med? Linus frågar, vilken skola jobbar du i? Och den har vi ju redan fått, den frågan. Ytternäs skola. Ja, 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 ja. Totte och Acke, let's go. Okej, Totte. Om du får välja vart du ska resa, vart ska det vara? Och vad har du för redigeringsprogram? Okej, om jag fick välja vart som helst dit jag inte har varit. LA. LA. USA, LA. Woo! Acke. Ser mitt hår ut som en svamp? Svar ja. What the fuck? Alltså, de här snubbarna. Jaha, det var alla frågor. Wow, jag fick en till. Wow. Alltså, hörni, har ni sett min story? Kolla på den här storyn. Adda mig på Snapchat. Bugge, jag älskar Bugge. Simo Laiva heter han. Lin, vad är det bästa med Tilde? Det bästa med syrran, hon... Jag vet inte, det finns inga så mycket bra saker. Nej, alltså syrran, det bästa med henne är att hon är lika galen och knäpp som mig. Det är det bästa med henne. Hon är min syster, vad fanken. Allmänt galen, knäpp. Jag vet, hon är härlig. Det är min syrra. Ska säga. Schysst är hon också, snäll är hon. Ibland lite noisy. Massa rök, nej. Okej, Samis! I vilken skola är du assistent? Jag fattar inte, varför är det här som big deal? Alltså, tänker ni komma och typ hemsöka mig, eller? Fan, de tänker göra det. Varför har jag sagt vad jag... Det är Ida! Jag undrar vad du är mest stolt över på din kanal, eller vilken video är du liksom mest nöjd med? Tack Ida för frågan. Ida, hon är en gammal skolkompis, klasskompis. I don't know, vi har känt varandra sen ettan, okej?
ettan till nian. Liksom. Grejen är, alltså jag lägger ner så sjukt mycket energi och så sjukt mycket tid på mina videos, på alla mina videos just nu. Men den videon jag verkligen, alltså den jag pricken av i är, så mycket händer i den här. Fan, kan jag kolla efter? Alltså det, jag är stolt över alla mina videos, annars ska jag ladda upp dem. Men en som jag är extra stolt över, en som jag verkligen skrattar åt väldigt mycket, är den här. Han halkar så hårt. Ni måste kolla på den om ni har sett den. Den har 500 visningar. Det är helt sjukt liksom. Det går bra hörni. Ni, wow! Simon 34. Vad fan kan han skriva? Vad är det för maskin i MX5-man? Jag kan inga bilar, Simon. Du får komma över och kolla hörde. Gör så. Okej, här kommer Vilma mina damer här. Ni känner igen hon här. Varsågod Vilma, jag tog med den där bara. Är du kär i någon? Är det inte en seriös fråga? Ska jag ens ta med den här? Okej. Du måste ta med dem, annars dödar jag. Okej. Ja, jag diggar någon. Ja, okej. Okay. Good talk. Jag har faktiskt en fråga till. Okej. Okay. Så jag klosar. När ska vi ses? Oj, hon grät gumman. Jag ska komma och hälsa på. Vad frågar hon? Vad jag vill bli när jag blir stor? Jag vet inte. Alltså jag har ingen aning. Det är det här som är grejen. Jag har ingen aning vad vi gör i framtiden. En grej som jag har börjat fundera på, som jag är ganska säker på, det är någonting med film. Någonting med liksom media att göra. Alltså typ skådespel. Jag tycker sånt skådespel, det är fett kul. Ja, men på det, alltså jag vet inte, inom film kanske, inom film och sånt där, redigering och sånt. Det är svaret på din fråga helt enkelt. Jag vet inte riktigt. Någonting inom filmbranschen. Och när ska vi ses? Kanske helgen. Bra. Vi tar det över kameran och så alla säger vi ses i helgen då. I alla fall hörni, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. jag hoppas ni tyckte om den. Om ni gjorde det, gilla videon, kommentera om ni tyckte om den. Och så hörs vi i nästa video. All right, vi gör det va? Jag hoppas det, funkarna alltså, om vi inte gör det, det blir tråkigt. Men jag hoppas vi ses i nästa video hörni. Ta hand om er, vi hörs igen på fredag. Hörni, vi hörs, ha det bäst. Hej då.